Fyraåriga Lena är här i studion tillsammans med mamma Karin och det handlar om pyssel, saker som vi kan fylla våra hem och vår tid med under sportlovet. Ja, och det vi har framför oss, vi såg redan att ni satte igång med PET-flaskorna, har ritat på dem, två stycken kaninöron. Precis. Och sen är det fram med saxen, va? Ja, först brukar jag ta kniven för det är lite lättare att bara komma igenom. Och så kör jag runt hela varvet. Jag vet inte om det syns här nu. Ja, du eller barnen det där? Det här är nog bäst att en vuxen gör. Sen kan man ju ta fram saxen och då kan vi hjälpa till lite enklare. Det kan vara lite knepigt att komma runt så. Sen, nu har jag skurit runt så. Och sen tycker jag det är lättare att ta saxen. När man ska göra runda former så är det lite svårt med kniven. Hur kom du på det här? Alltså jag såg någon inspirationsbild på Pinterest som jag hittade jättemycket idéer och så ifrån. Hur de hade gjort något liknande. Två små katter tror jag det var. Och då tyckte de var så himla söta. Kan vi testa själv? Om det går ju åt, man har ju en del PET-flaskor hemma. Så nu har jag klippt ut själva runt om. Då är det lite lättare för barnen också. Att kunna bara följa linjerna så. Ja just det, då kan de ta över det här med. Precis, de kan göra finliret sen. Och man kan göra kaninöron och kattar. Man behöver inte göra djur. Man kan göra andra typer av figurer med hattar eller öron eller... Då petar jag fram det som du redan förtillverkat för att hitta en svansar bild kan man av göra. Vad det här kan bli. Den där är väldigt söt med kaktusen tycker jag. Med lite guld på öronen. Precis. Sen tycker jag det är lättast att dekorera med pennor just. Men... Och de här som vi ser som är färdiga har du gått på med färg. Och det är en viss typ av sprayfärg va? Ja, alltså sprayfärg tycker jag är enklast att använda. Jag tror att någon av de här har målat och då blir det lite mer struktur. Plus att man kanske får måla 3-4 lager. Men med sprayfärg då täcker det jättesnabbt, blir en snygg yta. Man kan spraya inuti och sådär. Ta bara några minuter att torka och det får man ju göra ute. Och var hittar man sån sprayfärg? Hobbybutiker, konstnärsbutiker, vissa bygghandlar har. Ja. Och sen för att du ska gå vidare då och göra det här pennstället som jag tycker passar perfekt i barnens rum. Så det här ska tillverkas under sportlovet hemma. De här delarna, hur har du gjort dem? Då brukar jag använda pennor. Just de här påskapennorna tycker jag är väldigt bra. Det är ju det vi har använt färgen till. För de täcker ju allt. Även om man gör en svart, sprayar en svart burk så täcker färgen jättebra. Och sen just de svarta pennorna brukar jag ha vattenfasta sådana här. Vattenfasta pennor. Mm. Så se till bara så att det har torkat bra. Sen är det bara att måla på. Så jag kan måla en här om ni vill. Prova. Se hur det ser ut. Där är kaninen. Det här är kaninen. Och Lena har gjort en kanin också. Ja, Lena, du är jätteduktig. Och Lena målar med penna som man kan måla på fönster. Och... Precis. Fönster och glas och så är det bara att skrapa bort. Så de här påskapennorna är ju jätteanvändbara. Så jag vet inte om det syns här nu, men... Bara rita på. Vi följer dig. Ögonlack så. Man kan göra också ögon som är tända. Som är öppna? Mm. Ja. Man får göra precis som man vill. Jag tycker det är roligt att bara göra så enkelt som möjligt. Det behöver inte vara så avancerat. Snor den så ska jag hålla upp den och så visa vad det blir. Ja, det blir väldigt fint. Tydligt och klart. Ja, mycket inspirerande också. Jag står bredvid några rullar som jag först var framme och skulle ta på och trodde det var tapeter. Men det är det inte, utan det är mönster som... Du själv har formgivit i datorn och skrivit ut. Mm. Och vad använder du dem till? Gud, allt möjligt. Jag fick en A3-skrivare i present av min man. Och det är ju sådana stora A3 som jag har skrivit ut nu. Då öppnas ju verkligen möjligheten att göra lite större projekt som de här jättestora konservburkarna. Man får kanske ändå skarva lite. Men man kan ju göra större grejer. Och printa ut liksom, med tavlor och vika saker. Alltså... Slå in paket brukar jag göra med dem, vika papper så sätter man kan göra jättemycket. Och alla krukor som vi ser här som är gjorda på gamla konservburkar är framtagna med sånt här pappersmönster? Ja, förutom de här. Här har jag satt dekorplast eller kontaktfilm utanpå. Så det vita har jag klippt ut över sån här självhäftande plast. Och även på den här har jag klippt ut svarta delar. Mina barn älskar att pyssla. Jag älskar inte att pyssla för att jag vill ha resultat så snabbt. Mm. Där är mitt problem. Mm. Vad har du för tips till mig? Alltså jag är ju precis likadan. Jag vill att det ska gå fort. Jag håller inte på med flera veckors projekt utan jag vill att det ska gå på en timme eller så.
Och just därför till exempel sprayfärg är jättebra. Man kan spraya vad som helst, plast eller stål eller trä, och det går jättefort. Ja, och sen bara prova sig fram och liksom våga göra fel. För jag som pysslar till vardags liksom på heltid gör ju fel hela tiden också. Men man lär sig hela tiden och man utvecklar. Så det behöver inte vara så perfekt och snyggt, utan det räcker. Alltså, jag tycker det är lite charmigt när det är lite personligt och sådär. Tack för det. Det tusen kändes tack jätteskönt. För det. Det känns jättebra. Tack för tipsen, hörni, och fortsatt trevligt spottlov, Lena.